Det var den sista dagen på året. Pettson och Findus befann sig nere på sjöisen för att fånga sig en nyårsmiddag. Panerad abborre och gädda med äggsås hade Pettson bestämt. Men än så länge var det si och så med fiskelyckan. Inte en endaste fere så långt ögat når. Jo då, nog står de där någonstans och lurar alltid. Har du bara tillräckligt med tålamod så ska du snart få se. Men det är ju precis det jag inte har. Jag vill ha fart och fläkt! Jaha du säger det. Bara du tar det försiktigt så. Det är Pettson. Titta här. Raketkatten! 3, 2, 1, noll! Findus hade sett på sig skridskorna och en stor nyårsraket på ryggen som han tuttade på. Och for iväg över isen i en herrans fart. Rakt emot Gustafsson, som satt och pimplade på en spark några hundra meter längre bort. Ja! Vad är herrans? Hepp, hepp, hepp! Kattskrälle! Hålla på och konstra och göra sig till på själva... Nyårsöppan! Gustafsson reste sig upp med öm rumpa och fann det för gott att lägga ner fisket för dagen. Han sparkade sig över mot Pettson istället. Hej du Pettson! Dagens Gustafsson! Gustafsson granskade skeptiskt Petssons något ombyggda eka. Det var med ett fasligt schabrak som du har snickrat ihop. Jo du, här finns det resurser så du. Pettson hade satt fast ett par stora medar under skrovet och byggt sig en ståtlig iseka. Men ingen fisk blir det. Om man inte visste bättre skulle man kunna tro att de flugit söderut. Ja, det skulle se ut det. De säger att det ska bli oväder. Ja. Det bästa åker iväg och tar rätt på kattrackan. Ja, det är nog bäst. Frugan sa att du var välkommen till oss på middag ikväll. Tack, men nej tack. Jag har ju katten och hönorna att tänka på. Tror du väl det? Ja, akta dig nu bara för stormen, Pettson. Ska han fortsätta bränna av raketer på det där viset, då har vi inga alls kvar till tolvslaget. Findus hade slängt av sig skridskorna och stod nu glatt hoppande och pekande på isen. Är du sjönöd, katt? Va? Skulle jag vara i sjönöd? Nej, det förstås. Ja, vad är det du vill då? Titta! Ett stim av fiskar, gäddor, abborrar, silltrutar och mörtar hade frusit fast i isen, precis där Findus stod. Oj! Inte konstigt att det inte nappade. Det var det värsta. Synd att vi inte kan få upp dem. Det är klart att vi kan. Kan vi? Pettson tog fram en isborr och en såg. Och började sedan att borra och såga ut fisken i små och stora block. Som det sen bara var att plocka upp och lasta i isekan.
Här ska du väl se på fina fisken. Du är allt bra klurig, du gubbe. Nu har vi fisk så det räcker ända fram till midsommar. Under det att katten och gubben glatt plockade fisk ur sjön tornade stora ovädersmoln upp sig vid horisonten. Oj, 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 det är nog bäst vi ger oss hem direkt. Snart har vi stormen över oss och... Jag skulle bara våga. Petsson drog upp ankaret ur isen och stormen högg genast tag i isekans segel. Vänta på mig, katt! I ett jul for båten, gubben och katten svischande fram över isen. Håll i dig ordentligt, katt! Så hur går det, katt? Raketkatten klarar sig i alla väder! I en sista skarp sväng kanade isekan rätt upp i snövallen vid strandkanten. Petsson drog fram släden de lämnat i bryggan och började genast att fylla den med fiskblocken under det att stormen växte sig allt starkare. Ja, nu har vi bråttom. Efter att ha gått en lång stund i motvind och häftigt snöfall kunde Petsson och Findus inte längre se stigen. Är det långt kvar? Vi borde varit hemma för länge sedan. Jag är rädd att vi har gått vilse. Vilse? Men jag fryser ju. Då är det bäst att vi söker skydd. Men här finns det ingen skydd för oss. Men Petsson var ju en klurig gubbe. Som vanligt fick han en idé. Kom igen, Findus. Hjälp mig med fiskblocken. Ja. Så där ja, en riktig iglo. En fiskkoja menar du? Tja. Det här är nästan som att tälta. För ett ögonblick glömde nästan Findus bort att han frös. Glatt kröp han in i isiglon och tittade storögt ut genom de nästan genomskinliga isblocken. Oj. Utanför tätade Petsons springorna med snö. Genom isen såg Petsson så konstig ut. Du ser ut som ett spöke, Petsson! Ja, stannar jag här ute i kylan så är det väl risk att jag blir ett spöke på riktigt. Nu får vi sitta här tills stormen har lagt sig. Det här var ju ganska bra. Har vi någon matsäck med oss? Det är nog lite dåligt med det. En halv köttbullsmacka. Det kunde ha varit värre. En halv morot till exempel. Jag fryser så jag skakar. Tänk på något roligt, så ska du se att det blir varmare. Ja, födelsedagen är kul. Ja, det vet jag nog att du tycker om. Jo, det visste nog Petsson att Findus tyckte. Findus tyckte det oräckte att fylla år en gång om året. Minst en 2-3 gånger skulle det vara. Och pannkakstårta skulle naturligtvis Petsson baka. Kom, Petsson! Ja, jag kommer. Lite smör. Mjölk. Salt. Socker och mjöl. Mjöl? Var är mjölet nu då? Ja, du vet ju då att mjölet, Findus. Jag har minsann aldrig ätit upp någon mjöl. Och inte här. 17 också. Då måste jag väl ha gjort det själv då. Äsch, då får jag väl cykla in till affären och köpa nytt mjöl. Aj! Men, jag då? Vänta du här. Jag är snart tillbaks igen, ser du. Ett litet bitdjur hade dock tagit sig en tugga av cykeldäcket. Nej!
Är det du som har bitit hål på däcket, Findus? Jag biter minsann inte hål i några däck. Ja, då har jag väl gjort det själv då. Oops, vänta så ska jag hämta lite verktyg i snickarbordet. Det här ordnar vi lätt. Men var är nyckeln någonstans? Är det du som har slarvat bort nyckeln, Findus? Jag slarvar minsann inte bort några nycklar. Då måste jag väl ha gjort det själv då. Det var väl ett eländigt. Var kunde nyckeln ligga? Några av Findus små vänner pekade mot brunnen. Katten sprang fram och tittade ner. Här är den! Men kära någon, frågan är, hur har nyckeln hamnat där? Nej, frågan är hur vi ska få upp den. Om jag håller dig i tassarna så kanske du kan få fatt i den. Mig håller man minsann inte i några. I detsamma tappade Findus balansen och föll rakt ner i brunnen. Som tur var lyckades Petsson få tag i tassarna. Där hängde nu Findus med huvudet neråt. Kan du nå den? Nej. Med en krok på en lång pinne så kanske vi kan fiska upp nyckeln. Har du någon lång pinne, Findus? Jag minns att han aldrig haft en lång pinne. Då har jag väl en lång pinne själv då. Wow. Vänta här bara så ska jag gå lite upp den. Stopp dig först! Petsson och Findus letade igenom buskarna, hönsgården, under soffan, i garderoben. Men inte hittade de någon tillräckligt lång pinne inte. Men så fick Petsson en idé. Ja, metspöt blir bra. Men metspöt ligger på loftet på snickarboden. Och den är ju låst. Då får vi klättra in genom takluckan. Men då behövs en stege. Ja, och sen tar vi metspöt och fiskar upp nyckeln. Jajamensan. Och så hämtar vi verktygen och lagar cykeln. Lätt som en plätt. Nej. Findus! Med det tunga huvudet vilade på stegen stod en jättestor tjur och sov. På något sätt var de tvungna att få bort den ilskna tjuren. Du är väl bra på tjurfäktning? Va? Nej. Jag har aldrig fäktats med någon tjur. Synd, för om vi inte kan lura bort tjuren och hämta stegen för att komma upp på loftet och hämta metspöt och fiska upp nyckeln och hämta verktygen och sen laga cykeln för att kunna åka till affären och köpa mjöl, jo, då blir det ju ingen pannkakstårta. Inte? Nej. Och vad är det för mening med att fira födelsedag om det inte blir någon pannkakstårta? Stopp! Det är någon annan ko jag väl skrämt. Så nog kan jag väl skrämma den där gamla tjuren. Jag trodde väl det. Vänta här, jag är snart tillbaka. Petsson gick in i huset och plockade med sig en spräcklig gardin. En stenkaka med den kände operasångaren Jussi på. Och så trattgrammofonen förstås. Hallå, god morgon! Findus! Det här, det borde väcka upp vem som helst. Petsson knöt fast gardinen i svansen på Findus. En sån här har de när de tjurfäktar i Spanien. Och hej och på le! Är du redo, Findus? Vänta tills jag säger till. Nu! Spring nu allt vad du kan! Snart tröttnade tjuren på att jaga Findus. Men Findus hade inte tröttnat. Kom nu, Findus! Findus kom rusande i rasande fart med gardinen hängande efter sig.
Han sprang omkull hönorna. Sen rammade han både Petsson och äggkorgen. Åh nej, vad har du ställt äggkorgen på bänken för? Stopp ett tag. Jag har minsann inte ställt några ägg på någon bänk. Ja, du har gjort det själv då. Ja, det var för bedrövligt. Ja, Frilla, det får bli en ny omgång ägg nu, Frilla. Jag måste städa undan här, för jag är en ordentlig gubbe, ja. Just då kom Gustavsson förbi med hunden i band. Hej du, Petsson. Alltså, du jobbar och står i som vanligt. Ja, jobbar och jobbar. Det är inte så mycket med det idag. Vi firar Findus födelsedag nämligen, så jag håller på att göra en pannkakstårta. Det låter gott det. Ja, det. Lika så gott att slänga i de här byxorna också. Så du pannkakstårta? Jajamensan, eget recept. Du kanske vill stanna och smaka? Ja, jag tackar som frågar, men... Det var värst vad han fick bråttom. Inne i iglon satt Findus och Petsson och skrattade när de tänkte på Gustavssons förskräckta min när han trodde att det skulle vara byxor i pannkaksmeten. Vad säger du, Findus? Nog blir man varmare av att tänka på födelsedagar alltid. Problemet är bara att man blir ännu hungrigare. Och vi som skulle äta panerad abborre och gädda med äggsås. Du tänker ju bara på mat, gubbe lille. Så berätta något spännande istället. Vänta för se nu. Kommer du ihåg i somras när vi hade räven på besök? Ja visst, berätta om rävjakten. Räven var i faggorna. Under natten hade han tagit en höna hemma hos Gustavsson. Och nu var Gustavsson ute med både bössa och hund för att jaga reda på den. Men Findus tyckte det var värre med gubbar med bössa än hungriga rävar. Fast han ville inte heller att räven skulle ta Prillan eller någon av de andra hönorna. Men man kunde väl lura räven istället för att skjuta den. Lura räven, ja. För se. Petsson grunnade en stund. Ja. Och byggde sen en pepparhöna av en pepparfylld ballong och lånta fjädrar. Det var den snyggaste höna jag har sett. Kattusling, skäms! Men vad ska den vara bra för? Jo, i natt när räven kommer smygande. Smyg, smyg, smyg. Så får han syn på hönan, springer fram och kastar sig över den och... Wow! Och när han sätter tänderna i den, pang! Så får han all peppar i munnen. Och sen kommer han aldrig mer ta någon höna. Du är en klurig gubbe, du. Ja, för all del. Kan vi inte panga lite mer när vi ändå håller på? Jo, det gillar när det pangar, va? Ja, det gör jag. Nej, jag tänkte mest på de stackars hönsen. Ja, det är klart att du gjorde. Jag vill gå och hämta lite pang-pang då. Petsson satte upp raketer och smällare runt hela gården. Nu ska vi bara dra stubintråden till sovrummet. Och när vi hör pepparhönan explodera, då tänder jag stubinen. Och i nästa sekund så bråkar den lös där ute. Ja, kan vi inte spöka lite också? Du gillar att spöka, eller hur? Åh, nej då. Jag tänkte på de stackars hönsen. Nej, vi bygger en linbana. Ja visst, en linbana. En linbana? Jag trodde vi skulle spöka. Just det. Petsson hade redan räknat ut allt. De skulle bygga en linbana från vindsfönstret ner på gården. Och på den skulle Findus åka, utklädd till spöke. Först exploderar pepparhönan och då tänder jag stubinen. Och du springer upp på vinden och hoppar ut genom fönstret. Och sen åker du ut över gården och skriker det värsta du kan. Wee! Woohoo! Ganska bra.
Men det är nog bättre att du skriker, du ska icke stjäla hönor, istället för hui. Då fattar nog gräven vad vi menar. Ja visst, nu hämtar vi hönsen och sen dricker vi kaffe. Och äter chokladpudding. Snart satt de alla, gubben, katten och hönorna, spänt väntande på räven. Findus, ät upp din chokladpudding nu. Jag kan inte. Tänk om räven kommer. Men det är ju det bästa du vet. Plötsligt knackade det på dörren. En av hönornas prilliga mostrar kom på oväntat besök. Vem kan det vara så här dags? Moster Agda, vi har varit så oroliga. Ja, det förstår jag. Med alla gevärsgubbar och annat otyg som ni har rännande här i skogen. Tyst. Det är nog bäst att räven tror att vi sover. Annars kommer han inte fram. Men hur tysta de än satt. Inte kom det någon räv eller? Till slut sa Petsson att de skulle gå och lägga sig på riktigt. Hönorna fick sova kvar i köket. Findus var så trött av all spänning så han somnade ganska genast. Petsson däremot låg vaken och gick igenom planen. Får se, pepparhönan exploderar. Jag tänder stubinen och Findus slängs ut på linbanan och skriker. Du ska icke stjäla rävar. Petsson gick ut i köket och fick direkt syn på räven. Och det var en ynklig. En sån stackare kan man inte gärna skrämma. Räven sniffade försiktigt på pepparhönan. Men så hörde han plötsligt ett ljud som fick honom att rygga tillbaka. Det var Gustafssons hund som kom springande runt knuten med Gustafsson hack i häl. I full fart och med öppna käftar sprang hunden rakt fram mot pepparhönan. Findus vaknade av explosionen. Du ska inte jaga rävar! Hjälp! Hjälp! Jag lovar! Jag lovar! Inne i iglon började det bli riktigt kallt. Men historien om rävjakten gjorde både Petsson och Findus på gott humör. Sicken räv! Ja. Men det ordnade sig till slut, Petsson. Ja du, det var nästan som att jag tyckte synd om Gustafsson. Och jag tror inte han har kommit över det än. Ish, den gubben är ingen synd om. Hemma hos Gustafssons var det ingen som visste att Petsson och Findus befann sig i nöd. Där förbereddes det för nyårsmiddagen. Man kanske skulle ta sig en sväng över till Petsson. Nej. Du sa ju till Petsson att han var välkommen över. Ja, men du vet Petsson, han hade fullt upp hemma, sa han. Men utomhus var ju precis vad Petsson och Findus var. Stormen ven utanför iglon och Petsson började bli allt mer orolig. Men det var bäst att inte visa det för katten. Jag fryser, Petsson. Kom hit nu så ska jag värma dig. Varför skulle vi ut och fiska just idag? Nu kommer vi aldrig hem. Om saker och ting inte blir riktigt som man tänkt sig, då får man göra som du brukar göra. Vadå? Tänka om. Minns du den där ruggiga dagen? Petsson tänkte på den där gången när han var så sur att han varken ville det ena eller det andra. Vilket ruskväder, va? Det är konstigt. När du är så här sur, då blir jag alldeles tvärtom. Sitt still! Jag gör ju det. Usch, vilken dag. Idag är jag på riktigt uschligt humör. Jättebra, Petsson.
Pettersson. Då kan vi leka hela dagen. Ha! Jag har inte lust att göra någonting. Jo då. Vi kan leka hela dagen. Tjoho! Nej, du, leka får du göra själv. Och helst någon annanstans. Men jag vill leka med dig. Men jag vill inte leka med dig. Jag måste hugga ved. Men jag vill inte hugga ved. Jag måste vända potatislandet. Men jag vill inte det heller. Nej, jag vill bara sitta här och tycka synd om mig själv. Det är inte synd om dig, Pettersson. Du har ju mig. Titta här. Jag slutar. Sätt dig ner och håll dig i skinnet. Tyst. Tyst. Nu får det vara nog. Ska du vara här inne så får du gå ut. Jag är på dåligt humör. Jag vill vara i fred. Förlåt. Nej, det är jag som ska säga förlåt, Findus. Så där skriker man inte åt sin katt. Inte ens om man är så grinig som jag är. Findus förstod att han fick ta det vanligt med gubben när han var på ett sånt humör. Försiktigt räckte han upp handen, vinkande. Tjo! Ja, vad vill du nu då? Vi kan gå och fiska. Då blir du glad. Va? Nej. Snart är det kväll och då går jag och lägger mig. Hopp, hopp, hopp. Men... Sluta tjata! Jag tjatar min sanning inte. Och tjatar jag, då tjatar jag tyst. Jag kanske skulle gå och lägga mig redan nu. Men Findus gav sig inte. Han gick ut i vedbon där metspöt hängde på väggen och låtsades att han gjort sig illa när han plockat ner det. Hjälp! Pettersson! Efter att ha hört Findus hjärtskärande rop på hjälp och sprungit ut i boden frågade Pettersson oroligt vad som stod på. Va? Men kära någon, vad har hänt? Har du slagit dig? Bara lite. Jag kanske har stukat foten. Jag skulle plocka ner metspöt där. Men jag tänkte gå och fiska själv. Men nu när du är här, kan du ta ner det, vet jag. Men du kan väl inte bära det här långa metspöt ända ner till sjön? Kan jag väl. Ge mig spöt bara, Pettersson, så får du se på en som klarar sig själv. Idag nappar ska du se. Inte kan du vingla iväg sådär. Och du har ju ont i foten också. Jag ska gå och fiska. Ja. Vi går väl och fiskar då. Och visst gjorde det susen. Snart var gubben glad och kom nog så småningom till och med att leka med katten. Trots att han inte ville. Kattskrälle! Du vet hur du ska bära dig åt. Ja, snart så leker jag med dig också, trots att jag inte alls vill. Det vill du visst, Pettersson. Lita på mig du bara. Jag vet nog hur gubbar ska tas. Nu på nyårsaftonskvällen, inne i iglon, kurade gubben och katten ihop sig med varandra för att hålla värmen. Jag är expert på att montra upp sura gubbar. Eller hur, Pettersson? Ja, jag vet inte. Om jag bara visste var vi var någonstans. Jag har en raket kvar i ryggsäcken. Om du tänder på raketen flyger jag över stormen. Jättehögt upp och se vart vi är. Någon himmelsfärd ska det inte bli för dig inte. Men det där med raketen var en bra idé. Pettersson kröp ut i snöyran och fick till slut fyr på raketen som flög rakt upp mot himlen där den exploderade med en dov knall. Hemma hos Gustafssons stod sonen Axel och tittade ut i stormen när... Konstigt. Vem smäller av fyrverkerier i det här ovädret? Det är en hel timme kvar till tolvslaget. Vem? Kisa!
Pettson fångar väl ingen fisk till middag, så de smäller raketer istället. Ja, vad lagom skadeglad du. För nu är du faktiskt så god och går över till Pettson med lite lax och potatis. Men att Pettson och Findus hade så omtänksamma grannar, det kunde de ju inte veta där de satt insnöade i fiskiglon. Ja, vi ska se att det ordnar sig nu, ser du. Synd att hönsen är så himla korkade. Annars skulle de hämta hjälp eller något. Dumma hönsgärner. Du får inte prata illa om hönorna. Du vet hur känsliga de kan vara. Och så började Pettson berätta om den där gången då hönorna fick en tupp i hönsgården. Findus älskade hönorna. Eller rättare sagt, han älskade att retas med hönor. Den här gången hade han bundit fast en liten mask i ett snöre som han lockade en av dem med. Så fort hon skulle picka i sig masken drog Findus i snöret och hon missade den precis. Till slut drogs masken rakt in i en buske. Och den konfunderade hönan skulle just till att hoppa efter då Findus dök upp och nästan skrämde slag på henne. Åh, så fräckt! Det där kattskrället han ska få igen! Nöjd med sitt skräms såg Findus plötsligt hur Pettson kom gående från Gustavsson med en stor pappkartong i famnen. En present? Är den till mig? Fyller jag år? Näpp! Vem ska få presenten om inte jag? Hönorna! De behöver inga presenter. Det behöver vi visst, du. Bäst du stannar utanför, Findus. Pettson ställde ner kartongen på marken inne i hönsgården. Nu kommer hönorna bli väldigt glada. Men jag då? Blir jag glad? Upp ur kartongen flaxade något stort, svart, brunt och rött. Ett monster! En tupp. Vi har fått en tupp. Herre min värpare, vad stilig han är. Precis vad vi behövde. Vad då behövde? Jag har aldrig behövt en tupp i hela mitt liv, ju. Nej, inte du inte. Jag tyckte det var synd att Gustavsson skulle koka gryta på honom. Så jag tog hem honom hit till oss. Se så stilig han är. Stilig? Jag tycker han ser löjlig ut. Jag hoppas han sträcker på sig så han går av på mitten. Nej, Findus var inte glad åt tuppen. Inte alls. Pettson, säg åt honom att sluta skrika! Ja. Jag tycker han gal vackert, ja. Vi ska kalla honom Jussi, som operasångaren. Han borde inte få heta någonting alls. Jag klarar inte mer nu. Du vänjer dig snart, ska du se. Nej, aldrig, aldrig! Hela dagen spatserade tuppen stolt omkring på gården med de imponerade hönorna svansande efter sig. Plötsligt hittade han något på marken. Ett riktigt fynd. I alla fall enligt hönsen. Vad då för något? Det är bara en pinne. När så en fjäril kom flygande bröstade Jussi upp sig rejält och fällde ut vingarna som skydd åt hönorna. Åh, min hjälte! Äntligen någon som kan försvara oss. Försvara er mot en fjäril! Nästa morgon vaknade Findus tidigt. Han gick ut och satte sig på farstutrappan och njöt av solen. Det var en härlig morgon, tyckte Findus. Ända till han tittade bort mot hönsgården. Där uppe på taknocken stod Jussi i silhuett mot solen. Inget är kul längre. Och det är Jussis fel.
någonsin har glömt bort hur skoj de brukar ha med mig. Jag ska nog påminna dem. Findus hämtade en bräda och la den som en gungbräda över en sten. På brädan la han en halv smörgås och sen klättrade han upp i en trädgren. Där satt han och bara väntade på att någon av hönorna skulle kliva upp på brädan för att ta smörgåsen. Och då... Findus hoppade ner på brädan. Och hönan for som ett jehu genom luften och landade rakt på tuppen Jussi. Tuppen tyckte det hela var mindre roligt. Han lyfte bort hönan, gick fram mot Findus. Oj då. Och sen började en vild jakt. Findus före och Jussi efter. Nafsandes Findus i svansen. Jag menar inte! Förlåt mig! Jakten pågick till båda hade fått nog. Stackars Jussi! Oh, det är så orättvist. Nästa morgon. Findus tryckte kudden över huvudet för att slippa oväsendet. Han försökte dra täcket över öronen för att bättra på ljuddämpningen. Vad gör du för något? Nej! Vad tar du det till, kattskrälle? Men det är ju inte jag, det är ju Jussi! Findus trodde han skulle bli tokig. Tuppen bara gol och gol. Värre och värre lät det, tyckte Findus. Någonting måste göras. La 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 tuppskrälle, la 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 till. Sluta upp med det där oljudet! La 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 o. Just det! Jag menade faktiskt dig, Findus. Det är orättvist. Han får skrika hur mycket han vill, men jag får inte ens sjunga. Findus sprang iväg och gömde sig i en låda på vinden. Där satt han och kämpade med gråten och tyckte väldigt synd om sig själv när Petsson hittade honom. Fy, så orättvist! Hallå, du Findus. Nej. Du och Jussi trivs just inte så bra ihop, eller hur? Inte precis. Måste han alltid bo hos oss? Vi kan väl försöka ett tag till. Men jag orkar inte med hans galenskap. Ja, ja. Jag ska gå och prata med honom. Petsson tog med sig Jussi in i vedboden så att de kunde prata i fred. Jo, jag förstår. Du är en riktigt fin tupp. Och du är duktig på att gala. Kanske bara det att du gal lite för mycket. Ja, just det. Om du bara kunde gala lite då och då. Annars får jag nog ta och lämna tillbaka dig till Gustafsson. När tuppen och Petsson resonerat en stund kom de överens om att Jussi skulle få fortsätta att gala, men bara lite grann. Petsson hämtade ett gökur och spikade upp det på väggen i hönshuset. Så vi har kommit överens om att Jussi får gala 5 minuter varje timme då göken kommer ut. Men bara 5 minuter. Har alla förstått det? Snart var det dags. Snart skulle göken titta fram ur klockan och Jussi skulle få gala igen. Alla stirrade förhäxat på klockan. Bara vänjer sig så blir det nog bättre. Men där tog Petsson fel. Så blev det eftermiddag.
jag blir lika galen som den där galningen måste jag hitta på något. Findus tog fram en papperslapp. Nu visste han vad han skulle göra. Glad i hågen gick han ner till hönshuset. Hör upp! Jag har ett viktigt meddelande från Pettson. Meddelande? Just det. Så här står det. Från och med imorgon, säger Pettson alltså, får tuppskrället bara gala 1 minut på morgonen och 1 minut på kvällen. Annars... Mycket nöjd gick Findus ut ur hönshuset. Ja, han gick på det! Han gick på det! Nästa dag blev den svåraste i Jussis liv. Efter att ha galt sin morgonminut försökte han verkligen låta bli att gala. Han knep ihop näbben och plöjde ner den i marken. Han var verkligen förtvivlad. Vad är det med Jussi nu då? Han har ju bara galt en gång idag. Jag tycker nästan synd om Jussi. Och så blev det kväll igen. Vad vackert. Ja, nu när det blev så kort, ja. Nästa morgon vaknade Findus och tittade på klockan. Den var 7:01. Då var det dags igen. Men när klockan blev 7 hände ingenting. Pettson, vakna! Jussi gal inte! Han kanske är sjuk. Halsfluss kanske. Ute i hönshuset rådde förstämning. God morgon på er. Har ni sett till Jussi? Han stod inte ut med att inte få gala så mycket som han ville. Han gick. Han flög över stängslet. Ja, som en havsörn. Han kunde mycket den toppen var, men nu är han borta. Men han tog adjö på ett mycket trevligt sätt. Ja, nu får vi aldrig se honom igen. Prillan pekade anklagande på Findus. Och alltihop är ditt fel. Jag förstår inte varför han bara gav sig iväg så där. Tänk om räven eller höken tar honom. Findus skämdes. Pettson. Han gick fram till Pettson och drog honom i byxbenet. Han ville berätta allt. Inte nu, Findus. Jag måste gå och leta efter Jussi. Jussi! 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 När Pettson kom tillbaka gick hönsen lugnt och pickade i marken. Nej, jag är ledsen. Jag kan inte hitta Jussi. Ingen fara, Pettson. Jussi är stark. Han klarar sig. Findus syntes inte till någonstans. Men var är Findus? Han sitter antagligen någonstans och skäms. Skäms? Varför då? Det får du fråga honom om. Findus hade satt sig på bänken i bersån. Han var skamsen och tittade inte ens upp när Pettson kom och satte sig bredvid honom. Undra just var Findus är. Han sitter nog på en soffa och skäms. För att det var hans fel att just det flög till skogs. Du kanske skulle ta och berätta allt sammans från början, Findus. Tillsammans gick Pettson och Findus ner till hönsgården. Det är ändå ganska skönt att det är så lugnt nu. Men snart blir det annat ljud i hönshuset. Ja, det tror jag med. Jag med. Ja, det är helt säkert. Vadå? Och du, Findus, du får lov att hjälpa till att passa dem istället för Jussi. Vilka då? Jo,
Några veckor senare var hönsgården full av gula små kycklingar. Så blev Findus en riktig hönspappa. Och det var något han trivdes alldeles utmärkt med. Vad duktig han är ändå. Ja, han är en kycklingvakt man verkligen kan lita på. Ja, och synd bara att han inte kan gala. Jo då, jag kan gala som en tupp. Kuckeliku! Kuckeliku! Kuckeliku. Inne i fiskiglon hade Findus nästan slumrat till. Nu får du inte somna, Findus. Men jag vill det. Det kan vara farligt. Om vi somnar i den här kylan så kanske vi aldrig vaknar igen. Titta, Findus. Titta. Du kommer aldrig mer hem, eller hur? Jo då, det kommer säkert att ordna sig. Du ska se att lyckan vänder. Tänk bara på vad som hände i julas. Jo, det var så sant. Bara någon vecka tidigare hade ju Petsson råkat ut för en olycka. Det har blivit världens sämsta julafton. Sabla, sabla, fort! Den blir säkert bra om ett par dagar. Och då... Äsch, då är det för sent! Ojuligare så här kan det inte bli! Ät lite gröt så känns det säkert bättre. Mjölken då? Mjölken? Ja, var är mjölken? Den är faktiskt också slut. Attan sabla! Någon kommer för att rädda mig. God jul i stugan. God jul. Jor, pizzan. Jag hade tänkt hjälpa dig att skotta pizzan, men det har du ju redan klarat av. Jo, ja, här börjar vi i tid. Har du så du klarar dig då med mat och ved och sånt? Ja, men det ordnar sig. Det ordnar sig inte alls. Vi har ju ingen mat. Vi har morötter. Vi har ingen gran, ingen mat. Och vi har då absolut inte någon god jul. Så lugna dig, vi klarar oss. Men lite mjölk vore bra om du ville vara så snäll. Ja visst, det ordnar jag, vet du. När Axel hade gått sin väg var Findus både arg och ledsen. Varför sa du inte som det var, Petsson? Man ska väl inte störa grannarna med sina problem heller. Varför då? Jag vet inte. Men en julgran ska vi ha, det ska jag ordna. Ska vi? Hur då? Vi ska göra en. Vi ska göra en julgran, en riktigt vacker julgran. Vi ska göra en julgran. Men det går väl inte, eller? Men det kunde Petsson. Han borrade en massa hål i ett gammalt kvastskaft och tillsammans med katten stoppade han granris i hålen och hängde sen på en massa pynt. Vad fin den blev! Ja, inte illa. Nu ska ni se att det är Axel som kommer med mjölken. Hurra! God jul, Petsson. Axel sa att du hade dåligt med mat. Så jag tog med mig lite smart och gott. Ja! Hur är det med foten? Jag går jul på sig, Petsson. Elsa sa du hade brutit benet och inte hade någon mat. Så jag tog med mig lite lutfisk och en bit korv. Hallå i stugan, jag hörde foten din trilskas. Och här har vi gubben min, ju senare på dagen. Och en efter en kom Petssons grannar för att se hur gubben och katten hade det i stugan. De ville försäkra sig om att de mådde bra, så här på självaste julafton. Fru Anderssons julkorv, den är god, den. Jag tror jag ska bryta benet, jag med. Så här mycket folk har inte varit här sedan jag fyllde 60. Och det var ju inte igår. Oj, en sån vacker gran. Vad duktiga ni har varit. Efter det att alla gäster gått hem satte sig gubben i sin fåtölj framför brasan i vardagsrummet. Och Findus hoppade upp i hans knä. Vad tyst det blev. Men nu känns allt som vanligt igen, eller hur, Findus?
Ja, fast bättre. Tänk vilken fin julafton det blev ändå, Findus. Och tänk att vi har så snälla grannar. Eller hur, Findus? Ja. Findus? Godnatt. Vi ses imorgon. Du får inte somna. Somnar vi fryser ihjäl. Petsson kämpade mot sömnen, men kunde inte förmå sig till att hålla ögonen öppna. Den lilla stormlyktan som hållit om ljust sällskap slocknade och allt blev tyst. Samtidigt som kyrkklockorna började ringa in det nya året och fyrverkerierna började måla den stjärnklara januarihimlen, dog stormen ut. Av fiskiglon kunde man inte ana annat än en stor snöhög. Det blev tyst. Och det enda som hördes var Gustafsson som pulsade fram mot Petssons hus med maten i korgen. Jaha, så var det ett nytt år igen då. Att man ska behöva gå till Pettson i den här kylan. Gustafsson kikade in genom de rimfrostiga fönstren till Petssons gård. Här är det ju mörkt. Konstigt, de verkar ju inte ens vara hemma. Tänk om stormen överraskade dem på sjön. Plötsligt fick Gustafssons hund upp ett spår och pulsade gläfsande genom snön runt knuten och vidare en bit bort. Vad håller du på med? Stå skälla mot en snöhög. Gustafsson tog ett par steg närmare och plötsligt rasade snön bort från ingången till fiskiglon. Gustafsson och hans hund kikade försiktigt in. Hallå? Herre min skapare, Petsson, Findus. Där satt katten och gubben. Blåfruset stela med slutna ögon. Petsson! De måste in i värmen, genast. Han verkar illa däran. Ja, det ser illa ut. Petsson satte sig hastigt upp i sängen med ett ryck. Det var bara en mardröm. Men så såg han att han inte var ensam. Både Gustafsson och doktor Karlsson stod vid sänggaveln. Jag räknade inte med att få främmande på nyårsafton. Ja, jag är rädd att klockan är långt efter 12. Gott nytt år på dig, Petsson! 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 Gustafsson räddade oss. Var det du, Gustafsson? Som... Ja, jag fick ta och ringa efter doktor Karlsson. Åh, nej, det är Gustafsson som är hjälte. Ja, då får väl en annan ta och tacka. Katten picknade till efter några minuter framför brasan. Du var lite värre där, Ann Petsson. Jasså, ja. Men då måste jag väl ha förstört festen för doktorn. Skål för ett särskilt gott nytt hälsosamt år. Och för vår hjälte Gustafsson. Tänk dig, Findus. Det här kunde slutat riktigt illa. Du och jag, Petsson, vi kommer alltid vara tillsammans. Vi ska väl det, va, Petsson? Titta! Ja visst, det är du och jag, Findus.